5204 som vi ser figuren där. En tärning och ett mynt kastas. De möjliga utfallen beskrivs i diagrammet som vi ser här. 1 och sen krona, 2 kronor och så, vidare. Hur många möjliga utfall finns det? Som vi har sagt det redan innan, så tärning har 6. Mynt har 2. Så 6 multiplicerat med 2 är lika med 12. Så om ni räknar den här, det finns 12 stycken. Så har vi A där. Om vi svarar på A, 12 stycken. B. Bestäm B. Myntet visar krona. Så alltså myntet visar krona. Sannolikheten det. Så det ska vara här. Hela den här. Det är 6 av 12. Och det har vi en halv. C. Det bestäms sannolikheten att det är tärningens. Nej, myntet visar krona. Ja, myntet visar krona. Det är det. Tärningens poängtal är 4. Tärningens poängtal är 4. Så har vi alla med 4. Så har vi, om jag tar den här då, den och den. Så har vi 2 av 12. Där är en sjättedel. Går tillbaka till det. Samma affär menar det. Förklara varför P 4 och krona är en tolftedel. Ska vi se om vi kan hitta den. Var ligger den? 4 krona. Det är bara den här. Där. Bara en. En av tolv. Det är bara en gång den kommer att visa att det finns 4 i tärning. Visar 4 i tärning. Och visar krona på myntet. Då. Så det är bara en gynnsam utfall heter det, av 12 möjliga utfall.